Då vill vi hälsa er välkomna till säsongens första exportsnack och Stockholm Global. Jag heter Stefan Sonnerstedt och till vardags är jag vd på Connect. Och Connect är en av aktörerna som samverkar inom Stockholm Global. Mer om aktörerna kan ni läsa på Stockholm Globals LinkedIn-sida. Med exportsnack så vill vi sprida inspiration, kunskap. Och det gör vi genom att bjuda in gäster som har gjort en internationell expansion eller på gång att göra. Vad har varit deras framgångsfaktorer, lärdomar? Att sprida kunskap som kan vara nyttig för bolag som är i samma situation. Och till vår hjälp idag så har vi Mattias Sörensen från Jobed. Välkommen! Tack så hjärtligt! Så att vi hoppar på det direkt, Mattias. Vem är du och vad är Jobed AB? Ja, tack för att jag får komma hit och att ni ska lyssna på mig då i de här sammanhangen. Men jag heter Mattias Sörensen. Jag är vd för ett företag som heter Jobed. Och det här bolaget vilar väl egentligen på en innovation som vi tycker, eller som vi egentligen har konstaterat, kan vara ganska slagkraftig och stor dignitet runt den innovationen. Jag vet inte om man ska börja, liksom, för att, jag menar, det finns ju hur mycket som helst att berätta om bolaget och allt sånt där. Men om vi börjar med innovationen så har vi egentligen, jag har väl uppfunnit ett sätt, det här med sänginnovation. Vi har uppfunnit ett sätt att styra hårdheten, att kunna justera hårdheten i en fjädrande säng, en pocket spring madrass, utan att kompromissa eller begränsa komfortegenskaperna. Och det här kan låta det ganska enkelt, men det har varit väldigt svårt och hittills inte funnits. Och i sängindustrin så betraktas en säng som skulle kunna passa alla, som man kallar för one bed fits all, har i alla tider betraktats som en, kan man säga, teoretisk nyckel för att den här branschen, då, sängindustrin, ska kunna nå sin fulla potential. Och sängindustrin kan man säga är uppdelad i två delar. Det ena är konsumentsidan och andra är business to business. Och inom business to business så är det den dominerande parten i hotellindustrin. Så för att illustrera lite grann vad en avsaknaden av en one bed fits all, en säng som passar alla, det gör att hotellindustrin kan omöjligt nå sin fulla potential. Det går alltså inte att sälja sin viktigaste produkt, vilket är hotellsängen. Som skön. En skön hotellsäng. För du vet inte, alla människor har olika preferenser och olika önskemål. Vissa vill ha hårda sängar, vissa vill ha mjuka sängar och sådär. Och den viktigaste servicen, eller själva kärnprodukten för hela hotellindustrin, det är ju sömn. En god nattsömn, eller skön nattsömn som man brukar kalla det. Och ett sådant erbjudande måste inkludera en garanterat skön säng. Vilket omöjligt kan då erbjudas om du inte vet att just den här kunden kommer gilla sängen. Och då måste sängen kunna anpassas efter alla de här olika preferenserna. One bed fits all. Och det är det som vi anser att vi har löst. Vi har knäckt den här gåtan eller det här problemet. För konsumentsidan, ja, då löser vi ett annat problem. Samma produkt, samma one bed fits all, gör det möjligt. Till skillnad från idag så måste alla sängar testas ut innan. Det kräver alltså ett retail-led, en butiks eller någon form av, som alla känner till. Man testar en säng innan och sen så beställer man den. Men med one bed fits all så öppnas möjligheten att justera den här efter leverans, vilket gör att du kan egentligen hoppa över hela butiksledet i värdekedjan. Och det här butiksledet är extremt kostsamt. Vi pratar mer än 400% som regel då påslag från produktionspriset tills man kommer till konsumentpriset. Och det beror väldigt mycket på det här butiksledet. För att fråga det med strategin just via hotellen. För jag tänker det är ett universalt problem. Men alla vill sova bättre. Öka levnadskvalitet och sådär. Men hade ni olika alternativ när ni drog igång? Eller var det där det obvious liksom direkt att vi ska gå den här vägen istället för kanske jobba mot försäljare i som du säger, butiksledet?
Ja, för min del så var det nog så att det blev ganska uppenbart att här löser vi ju då, hotellsidan så löser vi ett sånt superkonkret problem som åtminstone teoretiskt skulle kunna göra vem som helst uppgradera deras erbjudande service, attraktivitet till en nivå som ingen annan kan matcha utan att göra samma sak om den här nu fungerar. Mm. Det var ju det i början. Vi tror ju oss ha, i det här sammanhanget ha löst det här problemet, men det är en bra bit på vägen där. Så att svaret på frågan är, ja, det blev ganska uppenbart direkt, för här är det så konkret. Men dessutom så är det så att om vi inser att vi kan lösa problemet på konsumentsidan, ja, då är konsument mycket mer svårhanterligt. Där är ju varje kund köper en säng som regel. Hotellsidan, där har du ju varje kund köper kanske jättemånga sängar. Mm. Så på det sättet så blir det mycket mer praktiskt lämpligt att börja med hotellsidan. Och eftersom att vi på konsumentsidan kan bypassa eller hoppa över hotell, eller vad säger, retail-ledet i det här. Mm. Och som då gör produkten, dels så blir den ju mer, ska vi säga, ease of use för hotell, eller för köparna. Men framförallt så kan du ju också få en väldigt massa kostnadsbesparingar. Det kostar enormt mycket att binda. Mm. Och det binder väldigt mycket kapital om man ska ha massa med lager och butiksled och såna saker. Men om vi ändå ska hoppa över den delen och vi börjar med hotellsidan, ja, då uppstår ju också möjlighet att samarbeta med hotell. Det blir liksom ett ganska naturligt läge där varje hotellrum egentligen blir ju någon form av showroom. Varje hotellreceptionist blir ju en potentiell säljare. Och genom att ta delar av den förtjänsten som man gör genom att hoppa över butiksledet och ta delar av den som ett incitament, som en kickback kanske till hotellsidan, då kan du också få en ganska bra affärsmodell i det partnerskapet någonstans i framtiden. Mm. Så därför, som ett långt svar på frågan, så ja, det kändes väldigt naturligt att börja med hotellsidan då i det här. Och det gjorde vi också. Så vi har på ganska länge. Bolaget startades 2012. Så att vi har passerat 10-årsstrecket. Mm. Och vi har ju ganska tidigt insett att rent från början teoretiskt så kan det här vara en superinnovation som vi har kommit på. Med potential att förändra en hel bransch globalt sett. Så vi har väl liksom jobbat mycket med att försöka ha ett långsiktigt perspektiv i det här. Och kanske inspirerats av, ställt frågan hur gör man bäst? Hur optimerar man förutsättningarna för en sån här potentiellt viktig innovation? Och där börjar jag titta på hur, om vi tänker oss att vi har ett bolag som har obegränsade resurser, så skulle ju det bolaget, om vi tänker oss ett storbolag, Ericsson, AstraZeneca, Apple, whatever, som har en sån viktig framtida innovation och produkt i sin ägo. Hur skulle man då göra för att optimera förutsättningarna för en sån produkt? Ja, då skulle man ju då inte börja med försäljning som man kanske som ett mindre företag tvingas göra. Utan man skulle gå igenom massor med interna steg. Va? Allt från produktutveckling och patentansökningar och hålla det här hemligt under hela processen. Och det skulle vara liksom tester av produkten till efter många moment och proof of concept och studier och marknadsanalyser. Mm. Och till slut så kommer du till marknadsavdelningen som kanske ska börja förbereda en lansering och sen ska då säljavdelningen i slutändan börja utbildas på hur man ska göra och du ska ha ett bra erbjudande. Alla de här bitarna sker in-house, internt, utan att exponera det här för konkurrens. Mm, mm. Och dessutom vill man ha en slagkraftig lansering. Så skulle man ju göra om man hade den möjligheten. Medan småföretag, startupföretag som vi själva med ett okänt varumärke saknar ju kapacitet och kredibilitet, saknar ju infrastrukturen och lokala närvaron för att kunna göra alla de här bitarna. Och saknar också kraften att kunna erbjuda bra betalningsvillkor och sådana saker. Där, för vanliga startupföretag, där tvingas man och förväntas från finansiärer, från andra att sätta igång med försäljningen. Försäljning, försäljning, försäljning. Det blir liksom den allenarådande
Det beviset på traction och så blir det försäljning. Hur framgångsrikt är du som bolag? Ja, då tittar man på försäljningen. Mm. Man tittar ju inte på om man liksom bygger fundament, förutsättningar för att optimera försäljningen som man skulle göra, som vem som helst gör, om man hade haft möjligheten. Och det där är förvånat sig över ibland, att det är så enormt viktigt från finansiärer och alla stakeholders hur man ska betrakta ett företags framgång. Medans vad du gör är att du tvingar ju dig själv att gå ut för tidigt kanske med produkten innan den är säkrad. Det finns barnsjukdomar som kan vara livsfarliga, att ta död på bolaget för att det går snett i början. Du exponerar för konkurrens. Utan många gånger så blir det enda sättet att försöka sälja då antingen licenser eller rättigheter till en innovation. Eller kanske hela företaget till ett bolag som har då rätt kapacitet och rätt credibility och rätt infrastruktur och sådär. Och det tror jag, och då ofta blir ju det ganska billigt, för då har du inte kommit igång med försäljningen, vilket är allenarådande som man då Fast jag tänker det kan också lite bra. Har man en väldigt innovativ produkt som du säger för att skydda så att säga innovationen. Mm. Men det är klart, jag kan väl också hålla med dig om mycket företag som vi träffar och investerar också, att man vill ju se traction för att någon vill betala, vi fyller ett behov och då när någon köper, då är det bevis på det. Men och det beror på lite liksom produkten och innovationshöjden naturligtvis. Oh ja. Men det gäller att kunna kommunicera det på ett bra sätt då. Ja, precis. Och vi har försökt med det. Och vi har till och med varit ganska framgångsrika med det. För vi har ju tagit in under åren 60 miljoner kronor för att just kunna ta, vilket vi tycker då är ett mer långsiktigt grepp om det här. Och våra finansiärer har ju verkligen, så att på något sätt har vi lyckats med det. Och det har ju nog, precis som du säger, med att man inser den här innovationen är ganska lätt att förstå, problemlösningen, alla kan ha någon relation till framförallt hotellsidan och sådär. Och vi har också gjort försäljning, vi har sålt 2000 sängar. Vi betraktade det som en proof of concept-fas lite grann. Vi har 2000 sängar på Scandic, deras 15 största hotell, samtliga First Hotel. Och sen framförallt så har vi Mövenpick som tog in på alla sina europeiska hotell. Och där gjordes väldigt mycket studier från alla de här, men också externa parter, för att titta på, funkar det här? Existerar den här one benefit zone som ska vara så viktig? Och de här studierna pekar ju på alltså enorma effekter av själva produkten. Vi får alltså customer satisfaction, NPS, net promoter score, man känner till det, så man mäter antal promoters. Från en dag till en annan när du byter ut en vanlig säng mot en anpassningsbar U-bed så ökar customer satisfaction med 14%, alltså antalet promoters, vilket är unheard of i den här branschen i alla fall. 1-2% brukar man kalla för en success. Betalningsviljan ökar drastiskt, attraktionskraften och beläggningen ökar jättemycket, och sammantaget så ger det här en återbetalningstid på någonstans mellan 3-6 månader. Mövenpick gick faktiskt ut och sa 3,1 månader, vilket innebär att varje euro de satsar kommer, enligt de själva, kommer att förränta sig 4 gånger varje år under hela produktens livslängd då. Så efter 8 år 32 gånger pengarna. Så därför har vi liksom kunnat visa väldigt tydligt. Den här existerar. Kunderna gillar den. Och därför så har den konkurrenskraftiga och finansiella incitament. Som gör att branschen kommer nog att förändras. Sen är ju frågan, är det vi som kommer hjälpa till att förändra det här? När en sån här produkt finns. Och det vill vi. Så där någonstans så började vi tänka, hur gör vi det här? Mm. Och då hade vi då från Accor och Business Mövenpick sida ett stort intresse av produkten. Så vi började titta på hur, om de nu ska ta ut det här i världen, ja, då måste vi ha en lokala förankring, närvaron. Och då började vi samarbeta med Business Sweden och satte ihop ett långsiktigt samarbete med att använda deras 40 kontor eller delar av deras 40 kontor då, för att kunna erbjuda då den här lokala närvaron och supportera, och sen där affärerna tar plats och då bygga också
etablera bolaget där med deras hjälp. Då. Men mer konkret, vad gör Business Sweden då på de platserna? Ja, alltså Business Sweden, eller egentligen skulle jag vilja säga att vi tar hela greppet Sverige. Mm, mm. Sverige är ett helt fantastiskt industri- och produktions- eller land, producerar mängder av innovationer, mängder av entreprenörer, startup-företag, stora ikonbolag i slut. Mm, mm. Under alla de här åren så har ju Sverige byggt upp en support-arsenal av funktioner, av stöttande funktioner som alla har en sak gemensamt, att hjälpa svenska företag och göra de här företagen konkurrenskraftiga. Så att jag nämnde tidigare att ett företag behöver då kapacitet, trovärdighet, infrastrukturen, musklerna och sådana här saker. Och då finns sammantaget så finns allt det här framtaget redan som resurser för svenska företag att ta del av. Och det var så som jag började tänka, okej, men varför inte tänka mer långsiktigt? Varför inte basera hela vårt company setup på att jobba nära svenska resurser som redan finns där. Och då är ju Business Sweden är ju lite grann av kärnan i det här. Va? Det är de som har infrastrukturen. Vi pratar internationella kontor med utbildad personal, med lokal kännedom, marknadskulturer etc. överallt. Va? Ett enormt värdefullt verktyg utifrån det för ett företag som inte har någonting av det här. Om man nu kan titta på det här. Så vi börjar jobba långsiktigt, sätta upp planer och vi har lagt ner väldigt mycket pengar på att analysera marknader och se hur går vi till vid. Skulle det här kunna användas? Så att man bygger liksom, det vi landar i att man måste bygga då en governance eller ett managementstruktur så att man ser till att alla jobbar tillsammans. Och koordinerat. Och det är ganska ovanligt. Och inte bara för Business Sweden utan för alla. Utan de här resurserna som finns, som jag anser totalt sett är precis det som alla saknar. Det används oftast kortsiktigt. Mer av här och nu behöver vi på den här marknaden behöver vi hjälp med det. Så att svara på frågan vad Business Sweden bidrar med. De bidrar med allt. Jättemycket. Inte försäljning. Då. De ska inte vara säljare. De öppnar dörrar, de driver liksom processer, kunddialoger, stöttar. De hjälper till att få upp partnerskap med lokala partners som i vårat fall då vi kanske behöver teknisk support eller logistik support i ett land. Ja, då har de ofta det redan upparbetat eller känner dem eller tar de kontakterna. Kan man hitta, jag tänker där, produktion, logistik, de bitarna. Det är klart det är ett större företag, men då har du credibility och storlek och så vidare. Men du menar att okej, man kan bygga den. Mm. Så det säger förhandling med leverantörer, kredittider, liksom, får det någon effekt där? Eller har du behövt hjälp av EKN eller liksom den typen av aktör? Ja, precis. Nu pratar vi Business Sweden här. Mm. Och det var ju för att skapa liksom, ska man säga, fundamentet. Mm. När Accor då gör en due diligence på oss och säger okej, okay, vi skulle gärna ta ut det här, vi har massor med varumärken som är intresserade av er innovation och vi vill bli bäst i världen och sälja en god nattsömn. Kommer ni kunna hantera det här? Ja, då var det ju väldigt tacksamt för oss att kunna gå tillbaka. Ja, vi har med hjälp av Business Sweden, vi har utbildad personal som kommer kunna liksom hjälpa till på plats när det behövs, men de bygger också upp och vi har partnerskap. Så att det tillfredsställer ju dem i det sammanhanget. Men sen när vi börjar titta på vad SEK och EKN som du nämner. Ja, de bidrar ju med en möjlighet att bli konkurrenskraftig utifrån ett erbjudande perspektiv. Att erbjuda som bra betalningsvillkor, långa krediter och så vidare. Och det är ju ett enormt tacksamt för ett litet bolag som att kunna gå ut och säga att vi har väldigt bra erbjudande här. Men det är egentligen inte vi som har. Utan det handlar ju om att SEK och EKN, de är ju jättebra på att erbjuda garantier eller säkerheter. Mm. Eller till och med direkta krediter till ett företag som klarar deras kreditkrav. Så att det handlar ju mer om att, och det gör ju ofta de här stora som vi går på stora bolag med stora varumärken.
Så att därför så får man ju hjälp där. Sen tror jag tyvärr då att i våran värld så är ju inte kanske SEK och EKN, de här stora varumärkena, hotellkedjorna vi pratar med, ja, de har ofta väldigt bra kredit. De köper ju hotell, så de har ofta bra finansiella. Men som pedagogiskt verktyg. Det är för att visa kredibiliteten, att ni har dem i ryggen. Exakt, det blir som ett litet sigill. Va? Ja, och sen så får ju vi en utmaning är att våra säng kostar väldigt mycket mer än en vanlig säng. Det kanske kostar 5-6 gånger mer än en vanlig säng. Och ser du då den här investeringen som en kapitalinvestering, en vanlig inventarie som då ska finnas i ett rum, ja, då tar det väldigt stor del av den budgeten när man ska göra renovering till exempel för en djupbädd säng. Men om du istället ser våran produkt som en operativ investering som faktiskt genererar pengar och snabbt återbetalar sig, och då är det oerhört tacksamt att kunna prata inte ett fullt pris 36 000 kronor om det kostar det, utan kanske 600 kronor i månaden för 60 månaders krediter. Och då tänker ju kunden, men vänta här nu, jag har ju tänkt att höja priset med 300 kronor i månaden. Då innebär det att jag säljer den här rummet med två nätter. Och så har ju månadskostnaden täckt. Och så har jag 28 till eller 29 dagar till som blir pure profit för mig. Det uppstår alltså ingen kostnad. Så att bara att få deras tänk utifrån ett liksom mer pedagogiskt perspektiv, att det här är en operativ investering och inte en kapitalinvestering. Mm. Det är oerhört tacksamt. Och det gör ju att vi får väldigt mycket muskler och konkurrenskraft ute på en global arena till och med. Bara att kunna nämna sånt. Sen har vi ju alltså, i början på en sån här resa så har du ju Almi som hjälper till med lån. Almi Invest. Mm. Vi har Connect. Connect Sverige som sitter och hjälper oss med att få rätt finansiärer och koppla ihop oss med rätt finansiärer och se till att stötta oss i vår kommunikation med finansiärer, för det är väldigt viktigt, inte minst om man har ett långsiktigt perspektiv. Vi har Handelskammaren som är jätteduktiga på att hjälpa till runt om i världen, precis som Business Sweden, men att då med sina kontakter och relationer och sådana saker så skapa ett sammanhang. Och sen har vi ju ambassader som faktiskt är jättebehjälpliga. De vill ju också gynna relationen mellan det specifika landet och Sverige. Så vi får även väldigt mycket hjälp därifrån. Ska du säga att det finns nu nämligen massor med resurser? De finns, men är det svårt för, hur hittar du dem liksom? Business Sweden var först. Eller man fraserar lite så här, låt säga att vi har alla de här funktionerna. Och det blir lite kortsiktigt vad du är inne på. Vad skulle man liksom från stödfrämjarna kunna gå att organisera bättre? Går det liksom att samla kraften som ändå är där på ett mer effektivt sätt? Jag tror det. Och jag tror att alla vet och känner det. Och vi ser väldigt mycket initiativ till att försöka koordinera de här krafterna på olika sätt. Det är så roligare för alla. Ett bekymmer är ju att de flesta använder de här resurserna utifrån ett kortsiktigt perspektiv. Och med insatser här, duttinsatser om man kallar det för det. Och då minskar liksom behovet av att ta ett koordinerat grepp. Så jag tror att ju fler som börjar tänka mer långsiktigt och ser det här som en långsiktig resurs och har med i bakhuvudet de bitarna när man då på sin resa. Och kanske till och med börja liksom tänka, men skulle vi vilja använda när vi hamnar där. Och redan då ha förstått vad som erbjuds. Men också till och med kanske ha inlett en relation så att även de här stödinsatserna förstår det. Ja, då skulle det skulle gynna ett koordinerat tänk. Jag menar, vi har Stockholm Global, det är ju liksom ett paraply som har det. Att försöka koordinera. Att vi sitter här idag är ju en sån sak. Team Sweden är ju ett sånt liksom, initiativ liksom, som en del av Sveriges exportstrategi som egentligen har det som insats. Man inser att det finns enormt mycket värden av att koordinera och synkronisera de här olika funktionerna. Men jag tror att det behövs, det som verkligen behövs, det är några konkreta
success stories. Alltså någonting som visar att det verkligen går. Ja, då kommer vi den här mycket vägen och flickan följa. Så jag hoppas ju att vi kommer kunna bli en sån inspiration då för, för många bolag. För att om du bara kan ta dig lite längre än vad du ibland upplever att du tvingas göra, kanske undvika att exponera din produkt för tidigt för konkurrens. Att sälja en produkt som inte är riktigt utvecklad med risken för att barnsjukdomar sätter stopp för snarare bevisa då att den här produkten inte fungerar på grund av att du kanske bara blev ett tekniskt fel. Det tror jag, jag tror jättemycket på det. Med tanke på alltså vi har så många innovationer, så många entreprenörer som man brukar prata death of the valley i den här perioden. Du måste ta dig över det här, va? Och där du med små resurser tvingas spela ut dina kort för tidigt. Och det ligger här, det ligger ju inte heller intresset för finansiärerna. De vill ju också att det ska gå så bra som möjligt. Men vi har ändå hamnat där att det är alldeles för ofta för kortsiktigt och för mycket och för tidig försäljning framför allt. Jag vet inte om jag svarar på frågan där. Ja, det gjorde du nog. flera gånger. Nej, men jag tänker så också, det är lite intressant med just att söka kapital, den delen, och jag återkommer till det, just det där att den kommunikationen vi investerar också, att vi, det här är planen. Visst, vi kan sälja imorgon, men det innebär risker, och det innebär att vi kan få en order på 2000 sängar imorgon. Vi ska leverera på den, och vi ska se till att då är det bättre liksom, ha organisationen på plats. Så det där är intressant, men som sagt, det beror lite på graden av innovation. Men det låter som ni är på en väldigt spännande plats just nu. Och med plats menar jag liksom fas. Låt säga liksom hemläxan är gjord. Ni kan ju marknaden, ni vet kundbehovet och affärsmodellen sitter. Vad händer det här året? Ja, jag skulle nästan vilja börja med att gå tillbaka 2-3 år faktiskt. För att när vi väl konstaterar att de här finns, resurserna finns där ute. Och det visar sig att alla de här stödfunktionerna, de är jätteintresserade av att hjälpa till och att ingå i ett gemensamt sammanhang. Då påbörjade vi förbereda sig för en lansering, världslansering, global lansering med alla 44 som det var då kontor av Business Sweden. Vi utbildade över 100 konsulter och vi förberedde en, som sagt, en global introduktion av den här innovationen. Vi hade med oss kundintressen och allting. Så allting var på plats. Det skulle börja med en introduktion, en PR-kampanj, man går ut med pressrelease och så vidare. Och vi skulle ta kontakt med 10 000 journalister, och vi gjorde faktiskt det. Problemet, och det här var ju, vi tog in pengar för allt det här, och stora förberedelser, och våren 2020 så skulle vi lansera det här globalt över en natt. Vi skulle bli, på pappret åtminstone, fundamentet blir ett multinationellt företag utan försäljning. Men ändå med den kapaciteten. Och vi byggde vår egen organisation när det gäller försäljningsdelen framförallt. Sen kom pandemin. Och där var det bara tvärstopp. Och vi ska säga, pausade lite grann. Vi gjorde faktiskt september 2020 så gjorde vi faktiskt den första steget i den här kampanjen. Som vi idag kan betrakta som en liten generalrepetition. Så det funkar verkligen. Det var fantastiskt att se alla jobba tillsammans. Och effekten blev att trots att det var brinnande pandemi så det blev 150 artiklar, lite broadcast och intervjuer och sådana saker runt om i världen. Men då trodde vi där och då att det här med pandemin hoppades vi på kommer ta slut. Va? Så att vi har fortsatt. Men det resulterade också i att 15 välkända stora hotellvarumärken, kedjor, framförallt i Sydostasien, ville gärna vara med, bli först i det här. Och bli pionjärerna som ska liksom, få ut då garanterat sköna sängar. Så det fanns ett väldigt stort intresse. Mm. Men för att få upp ögonen för dem, ja, då behövde ju inte jubbet att vi skulle ringa upp dem eller skicka ett mejl och säga att nu vi har en jättebra innovation, vi ska göra en världslansering av det. Utan där fick vi hjälp av handelskommissionärer, ibland ambassadörer som tog kontakt med de här personerna. Det var väldigt bra. Och nu är pandemin över, så nu ska vi köra samma sak igen.
Det är väl egentligen det. Och vi kör en kapitalrunda nu. Och sen så ligger fältet förhoppningsvis uppe för att göra expansionen. Exakt. Så spännande, spännande. Tiden går snabbt. Tiden går fort. Men stort tack Mattias. Vi hoppas att ni som har lyssnat har fått just inspiration, lite kunskap. Och ta med sig, det finns bra stödfunktioner. Det gäller att rycka tag i dem och liten passning till stödfrämjan också. Liksom. Koordinera. Gör lite mer kraftansamlat och ha långsiktighet. Det kan man säga. Vi rullar av där. Ha en trevlig helg alla. Tack så mycket. Hej.